John, du ska få rappa sen. Ta det lugnt. Ska du köra nu? Ja, ja. Ja, men då är det. Herregud. Ni säger efter oss, okej? Vi är svenska fans allihopa! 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 Kom igen, kom igen! Bättre kan vi, Kungsträdgården. Vad är det här för något? Det är fucking Sverige. Vi är bäst, kom igen nu! Vi är svenska fans allihopa! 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 Att vara svensk. Ni är fantastiska, jag älskar er! Får jag... John, bara en liten kortis. Jag tänkte vi skulle prata mycket mer om en liten summa. Får jag låna Karlgren först? Ja, det är bra.